Right now. Oh, wait, did that? And that is. Docka. Wow. Docka! Hör du? Nej. Vad vågar man slå på dem? Jo! Ah! Här har man ännu mer. Två. Wow! Vad är det? Du ska man ge livet till mig med den här dockan. Kommer dockan över lilla mål? Jag såg den flyga i luften, jag såg inte att det höll i den. Jo, jag hör typ någon vinddrag eller någonting. Ja. Låter ashögt här nu. Eller höger och höger. Jaså? Det gjorde jag nog. Du får gärna gå först. Ja. Där jag sitter. Den. Sitter där nu. Wow. Hörde du det? Ja. Det äckliga är att man ser inte så långt fram. Och den lilla lampan med. Ja. Det var den lampan. Ja. Wow. Man kunde visst gå in här, det såg jag inte. Nej, swing inte dit, man. Okej, ska vi bara... Här är det ljus. Wow! Jag blev där riktigt faktiskt till, jag bara... Okej. Måste du lämna mig ensam här? Är du... Dog du inte? Nej. Vad fan, jag bara dog. Nej! Jag tror man kommer närmare. Eller jag vet inte. Du... Jag får börja från början. Jag kan hitta vägen tillbaka. Wow! Som du till mig. Du bara kom fram, du hade inget ljus eller någonting, så såg bara en människa bara så här liksom. Var det jag var ljus? Jo, men ljuset slut. Det blir ju inget ljus mot mig eftersom du var med ljus där. Ja. Mm. Jag tänkte ta dockan den och bara... Ska vi se om vi springer tillbaka lite då? Springa lite. Akta, jag gick den vägen då. Spring här, här sprang jag. Det gick bra. Han är här borta. Han? Eller vad det nu var. Jag vill inte veta vad det är. Nej. Fan, tog du vägen? Jag sprang runt hörnet bara. Jaha! Jag såg inte att det var ett hörn där, bara, du bara försvann. Men lyser det där borta? Ja, kolla, en pil ner. Va? Går dit. Där. Ja. Där uppe. Oj, sen. Kom igen. Ja, men, var det du för att öra ett skott? Bara, vad fan var det? Sen var du bara, what? Så såg jag. Ja. Tyst. Jag hör han. Vad gör man? Han är typ bakom denna väggen. Eller det. Här är han. Här hör man det med. Jag hör han inte nu. Inte jag heller. Yes. Vad är detta då? Det var här där det dog första gången. Ser mitt liv ut hemma. Det låter ju ihåligt, men det gör hela väggen. Ja. Det finns ingen... Inga dörrar i närheten. Va? Det gör ingenting om man nu klickar lite. Det är
är ingenting här. Ah, det var ganska vitt där. Ah! Var det var inte jag. Jag var här. Jaha. Okej, det var... Vad är jag så här? Ska vi köra andra banan? Ja, men jag vill gärna veta vad fan är själva... Jag ska nog klippa här då lite snabbt. Här är en dörr. Vad är det? Hör du? Jag hör... Musiken. Jag hör någonting. Ingenting här bakom. Blir högre och högre. Ja. Det är äcklig låt. Mm. Hör jag någonting? Han är här. Han är där borta. Ah! Wow. Hur fan träffade han mig? Jag var ju noklippad, jag var ju fan uppe i taket. Jag tänkte att vi går förbi precis. Fan vad högt ljudet är nu. Stäng dörren. Det är liksom lite äckligt. Du vet, det hjälper inte om du är noklippad. Ta dig i luften ändå. Ja, den är stor på dig. Jag vågar inte gå ut då. Ut med dig. Sluta. Var är din jävel? Wow, men du skrämde mig. Jag trodde det var han. Eller det. Fy fan, jag ska skita ner mig nu om någon ska knacka på mitt fönster nu. Och jag har ju upp... Patienten upp. Jag ser några uppdrag nu. Jag hatar den här låten. Wow, det är ljud, de tonerna. Han är där ute. Så att han inte reflekterades av ljuset. Vad du... Gör såhär va. Wow! Backar du inte ganska längre? Okej då. Wow. Vad är det? Hör du? Ingen, det lät som ras. Det lät som någon började på ingen. Där. Det låter mer som ras tycker jag. Men jag hatar den här låten. Vem sänger det? Är det din? Nej, jag tänker man väl. Oh, det står någonting i taket. Vad är det? Vad, jag vet hur man kan göra den där banan lite om in i läsken. Vadå? Åh! Tar du grönt va? Lite tar rött såhär porno.
Bom. Så se tools light. Nej, det går inte att flytta på nu. Fuck, han är på väg hit nu. Vad är du? Jag är i spawn typ. Fuck you, han var as nära mig. Eller något ljud. Jag är i spawn. Får rysning. Speciellt när man hör någonting typ jag. Åh, det blinkar i ljuset med. Nej, nog jag gjorde. Jaha. Men då är denna. Den här är effektiv. Gör så här. Du så här. Vänta, stå still. Så. Okej, men det funkar inte. Ja, men det är bara för att det är så långt ifrån. Nej, men jag tror också det är banan som är lite... Nej, det är inte med. Och nu funkar det ju så här. Mina lysen funkar ändå. Min gör mer, tycker jag. Jo, men min... Okej. Okay. Min gjorde rätt mycket enligt mig. Det där gjorde inte jag. Men det är väl olika för att det inte ska bli för mycket... skillnader, kanske? Eller vad man kan säga? Jag vet inte. Jag stängde inte av lysen. Nej, men så här. Nu ser jag typ inte mycket alls. Nu ser jag rätt mycket. Ja. Alla lyserna var komma. Men ingen, alla bara stängde av sig. Det var lite... Ah, det... Vart? Men, du ska ha livet över. Kom in. Den gungningen på den. Du? Jag vet inte om man är där borta. Ah, 5 HP. Det ser ut som ett dassar. Men det är roligt att han låter som att han är här. Fel. Du, jag ska sätta en stol på din bil så att så du kan fixa det, så sätter jag bara dit en stol. Lisa? Låt mig. Är. Men det kan hända att jag inte kan welda på dina grejer då? Jo, det borde jag kunna göra. Så. Det är du kör. Men det är inte lika läskigt då. Ah, det är ljudet. Oh! Hörde du eller vadå? Ja. Jag hörde ingen i bilen, ska jag rädda sig jävla. Bara du, jag ska nu dra igen mina patienter, men jag känner sig riktigt. Speciellt när man har dem framför sig, och sen så rolig är det helt. Det är helt kolsvart ute med. Var är du någonstans? Vadå? Såg du någonting eller du bara... Nej, jag bara hörde. Vad är du? Jag är där vi byggde. Vad är det någonstans? Det vet inte jag. Här är en pappakartong här. Jag är i alla fall skyddad nu. Hur är du skyddad bakom här, om du ser mig. Ja, men det är inget ljud här. Eller? Vänta lite, jag ska testa att... Jag ska testa att ha light här. Oh, du är här. Där rullar det med. Vadå för något?
Lampa är det. Nu är du här. Ja, där. Oh, hi. Nej, vänta lite, jag ska... Den här bilen var tyst. Vi undersöker Truster på och gör så istället. Den låter den inte så mycket. Nej, den låter ju fortfarande. Du använder bara Trusten istället, eller dem istället. Det är rätt att de ser inte så mycket bak. Nej. Inte bättre att köra rakt fram istället, eller ska du väck? Jag ska eller... inte tänka. Vad bokstavligen man. Det är bara, du vet, bara, han kommer här bakom. Bara. Så, det är in. Okej. Okay. Så. Hela rummet är ju möblerat om... Oj, vad det? Nej, jag kan inte lyfta den. Nej, man kan säga. Men du skrämde mig där! Vänta. Jag tänkte mer på... Oops. Ja, men... Nu började du. Okej, det var inte jag. Jag vet inte vad... Oj, då är ju lyft till att dörren. Oj! Ja, men det var... Alltså, har jag... Nej, ja, men det är bara att göra så här. Kolla om den är så här CP. Det är bara att göra så blir de rätt. Nej. Jo, kolla här. Kolla här nu. Okej. Ja, men... Akta. Ja, men... Jag ser... Det gjorde så jag fastnade i den. Men det gör bara så här. Så. Aha. Så. Eller... Jag får duka. Men... Nej, jag vill inte. Här var kul, en lamp... Det var hur tänd som jag vet. Ja, fin. Jag hatar den här låten. Ja, en docka. Lös. Wow! Det där var jag inte riktigt rädd på. Var bort med dig. Jag var den visste att vem vet vad du pratar om. Det där är äckligt. Helt skålsvart och den dörren är öppen. Mm. Wow! Var det du? Ja, men jag tror inte det skulle bli så stor effekt av det. Wow! Det låter asigt! Jag hör. Vänta på mig. Verkligen. Låt inte mig gå först eller sist eller någonting. Nej, men då stack du iväg. Jag är ju här, jag gick hög igen. Här är jag. Här var det bakom mig. Kan man inte gå upp där, se ljust ut. Ljust på honom. Eller den här skuggen. Jaha, jo, jag tänkte först, är det någon där? What the fuck? Vad står det? The other ones, I love you, Rita. Ska vi gå ner här? Nej! Oh, jag kom till den. Gud, vad är det här? Nej, vad är jag nu? Är det något garage? Där är du. Pil ner. Ja. Snygg där. Skiftnyckeln. Låda den på motorhuven. Massa, jag gillar inte dörrar. Nej. De lämnar så många hemligheter. Jaha, du gjorde så, menar jag.
En trappa ner den. Jag sa yes. Wow! Hör du då? En stor. Tar jag sönder något? Ja, ljudet. Ja, kan man bli. Aj, kom inte en negertunk. Det passar ju verkligen. Man går i takt till musiken. Nu. Nästan i alla fall. Hur långt är den egentligen? Okej, de bara... ljuset närmar sig. Vilket... Dö, det är helt kolmörkt där nere. Det var det ju innan med. Jo, men det är annat sätt nu. Alltså, jag ser det inte. Nej. Kolla här. Wow! Ja. Var det ingenting? Bästa slår mig i backen. Lisen är borta. Vad är du? Nu klippar det bort. Vart är det? Jaha, till ljuset. Han låg i den. Jag rör sig bil. Mer sånt. This is my. Nej, nu är det mitt. Lugn, kolla på väggen nu. Kolla i taket. Men gud, så sönder. Allting är möjligt. Bara back up. Bara akta på dig. Wow. Såhär. Wow! Den kom ju i. Oops. Oh, men det var här du sköt på. Men jag sitter fast. Ja, det. Nu går vi det här hållet. Oh, här är det någonting. Ja. Här var, men ditåt. Eller det är ingenting jag tror inte. Wow, vi är här. Jaså. Det var rätt stort. Nej, jag tänkte precis det. Fan, vad mycket, mycket att lägga ner på att göra det istället. Alltså, det är typ ingenting som går alltså. Ja, nej. Jag tror inte det. Jag tror det bara en skybox. Jaha. Ja, det kan det vara. Fast det är ändå lika mycket arbete. Förutom att det inte är lika stort. Vad står det här? I don't know. Oj, här är någonting. Ja. Warning! Ramlar ner här igen. Va? Nej, ja, jag ramlar ner på pansen. Men här. Går runt stället. Här. Gick jag nära detta så blev jag typ nedputtad, kändes det som. Mm. Du dog det förut. Nej, jag dog aldrig. Jag vet inte om jag hann eller det var bara ett stopp. Är det någonting man skulle göra eller vad stod det i texten? Eller stod bara dinga? Det stod bara dinga. Kan jag om den? Mm. Wee. Här var vi kommer. Mm, jag ska se om det är... Her Majesty. Vad är detta då? Jaha, det var här vi... Ja. Ah.
Men det är störande det här. Jo. Alltså det är ingen dörr någonstans som leder något. Nej. Det är därför jag typ noklippar den lite mest för att... Luda i det rummet. Du ser det eller? Ja, som du sa. Ja, här är det ju. Ja. Ja, men vad är du? Över dig. Ja, där! Ja, nej, för det rummet där är det bara... Men det finns inget som du leder ifrån. Ja, nej, det var bara en skybox, det där... Den, ja. Jag åkte dit, det blev helt vitt. Host. Vad sa du? Host? Nej, jag följde. Jag ska ner till det där stället med bi... Wow! Vad fan är jag? Jaha. Där är det. Två. Hallå? Wow! Tack för det. Skrämde skit. Jag fattar inte... Det finns ju ingenting. Vi har varit överallt. Jag fattar inte meningen med spelet. Är det ens klart då? Jag har ingen aning. Eller vad? Jag vet inte ens var du laddar ner den. Nej, på Facebook. Du vet inte om någonting om det eller det står någonting om det? Jag läste inte så mycket. Nej, okej. Okay. Det finns ju en lekplats där. Men när man väl kommer till den så försvinner man därifrån. Finns det? Jag vet inte, finns det inte några typ sådana banor?